Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Glimt Sports fotbollsmagasin rullar vidare den här säsongen. I det här avsnittet så kommer vi att fokusera på hur vårsäsongen har sett ut för främst Karlstadlagen. Och självklart hur man ser på den kommande höstsäsongen. Och eftersom vädret var så fint så begav vi oss till Voxnäs IP och satte upp en liten ministudio på naturgräsmattan. Ja, vi får hälsa er varmt välkomna tillbaka till fotbollsmagasinet. Senast vi gjorde ett avsnitt så var vi inne i Ärdomen precis framför oss här. Nu är vi ute på Voxnäs naturgräs, lite varmare och skönare. Jag har med mig några fina gäster här idag. Johan Ekberg, välkommen. Tackar. Sportjournalist på VF och en vindsnabb för detta högerback i Fagerås. Ja, vindsnabb vet du tusan, men för detta högerback stämmer i alla fall. Härligt. Och sen har vi även Tobias Johansson, sportchef i Karlstad United, som tidigare bland annat har varit i Oddevold, United, Dalkurd och Brage. Stämmer. Välkommen. Inte vindsnabb eller? Nej, det fick du inte med dig. Du ljög inte om det. Bra. Och sen har vi då allas våra målkung, Viktor Olsson, som numera är tränare i FBK Karlstad, som de senaste 3 åren har skrapat ihop runt 100 mål. Yes. Det är bra jobbat. Tack så mycket. Efter en bra tränare. Det måste det ha varit. Ja, jag tänkte vi börjar och stämma av lite med Johan om vårt kära fotbollslandslag som nu har gjort succé med bland annat vinst mot Frankrike med 2-1 och med en värmländsk duo på topp. Ja, herregud. Det är häftigt får vi säga. Och det är lätt att glömma bort lite vad häftigt det faktiskt är. Att det är 2 värmlänningar. Jag menar, Värmland är inget stort fotbollsdistrikt. Jag menar, vi är på herrfotbollssidan. Vi har Degerfors i Superettan och Karlstad United nu i 1:an, men liksom, vi har ju inte haft något, alltså det är bra länge sedan Degerfors var i Allsvenskan. Mm. Och det är ingenting annat liksom som varit närheten av det, så att Värmland ska ha de 2 som startar i ett VM-kval är ju helt absurt egentligen. Mm. Sen har vi även Per Frick i Allsvenskan som ligger delad 2 i skytteligan. Ja, han har ju tagit fina kliv år efter år, Frick. Och det är häftigt tycker jag att se sättet som Elfsborg har satsat på honom. För jag menar, han inledningsvis när han var utlånad till Falkenberg och kom tillbaka, och han har ju fått spela utan att göra jättemycket mål som forward. Men jag vet att de är ju äckligt förtjusta i honom där nere och hans arbetsmoral och sättet som han sliter och sliter och sliter på topp liksom. Så att det är det som har hållit honom kvar. Men det är ju klart att, säg så här, någon gång som anfallare så måste man börja mål också. Det är trots allt verkligheten och det är väl väldigt viktigt att det kommer lite utdelning även där. Så är det ju. Sen har han ju haft sina skadeproblem och så vidare. Men är han hel så, och får lite flyt i det, så kan ju vad som helst hända. Mm, ja, jättespännande. Ja. Ja, om vi då pratar med Tobias Johansson om Karlstad United här och våren som har varit, så hade ju både jag och många andra och även du antagligen lite större förhoppningar på poängskörd och så vidare. Hur ser du på våren? Ja, vi är ju inte nöjda med vårens poängskörd. Det är vi ju inte. Vi hade väl velat stått på en hel del fler poäng och kanske värda fler poäng också. Men nu är det som det är. En tabell ljuger aldrig och vi har alldeles för dålig utdelning och fått för lite poäng. Så vi är inte riktigt nöjda. Det är väl just när man har tittat på det här utifrån, så är det väl just målskyttet som har saknats. Det har funnits matcher som ni gjort bra, det har funnits matcher när ni har haft ett bra bollinnehav och skapat, men ni har inte fått dit det sista och inte fått med er poängen. Nej, det stämmer, och det är det jag menar med att vi har perioder i matcher som ser ganska bra ut och så som vi vill spela, men det förvaltas väldigt sällan i mål då. Och sen när vi faller ihop i stunder och gör lite individuella misstag så blir vi jättestraffade, och då är det såklart frustrerande. Det sätter sig mycket i huvudet på spelare och ledare och allting, så att det är nog viktigt nu att det kommer inifrån gruppen saker och ting, att en vändning sker inte så enkelt, utan vi måste nog tugga lite taggtråd och verkligen köra hårt nu.
lite det du är inne på nu kan jag tycka kanske är det som saknas ibland. Det är en grupp med många bra division 1-spelare, men just den här ledargestalten som går i bräschen och visar att nu jävlar kör vi, den kan jag tycka saknas lite. Ja, den gör det, och jag har ju varit i klubben som spelare och som ledare och allting nu i x antal år, och känner väl att det är där som vi kanske brister lite grann, även om det är fantastiska killar. Det är många ledare i sig och i gruppen, men just i motgång, det är då man först kanske visar att någon eller några måste gå i bräschen, och det är det jag tror vi sliter med lite just nu, att vi inte har det där riktigt naturliga, och det är klart. Det är också en utmaning och upp till bevis för killarna nu att visa att man är bättre än så här. Det borde ju räcka till en riktigt bra tändvätska, tycker man. Hur är formen själv? Inte redo att göra comeback eller? Ja, nej, men man är ju sugen. Man håller ju division 4-klass hyfsat som det är nu, så att till hösten kanske. Du kan väl gå in och kötta och ta ett gult kort efter 10 minuter. Ja, precis. Just den rollen behövs ju inte vara så tränad för, så det går nog. Hur nöjda är ni med era nyförvärv? Aiko, Raja Laxo och Tedello som vi ändå hade... som såg som lite profilvärvningar med division 1-erfarenhet. Hur ser ni på deras vår? Alltså vi ska inte gå in på egentligen olika individer, spelare och så här, men det är klart att många har ju underpresterat, och det är därför vi ligger där vi ligger. Det är väldigt fåtal spelare som varit godkända enligt mig hittills. Så att nyförvärven måste ju höja sig, och även stora delar av gruppen också måste höja sig, så man blir det här laget som är tunga att möta. Nu är det ju lite tungt då, som sagt, i den svackan som vi befinner oss i, men jag är inte orolig på något sätt. Vi har som sagt 5 matcher kvar innan hösten, och det är en hel del poäng att hämta där om vi bara kan få det vända. Det kan vara en väldigt liten medstuds eller straff eller stolpe in som gör det liksom. Så är det. Kommer ni att vara aktiva på marknaden här under sommarfönstret, eller hur ser det ut? Både och, tänkte jag säga. Vi är ju, som sagt, vi har ju en del potential i gruppen som vi har, och vi tror väldigt mycket på den gruppen som är nu, men vi ligger ju några backar, om vi säger så, eftersom Jonas Olsson försvann och Tom Larsson, så att där har vi ju inte värvat in någon, så att det är väl det i så fall vi tittar på. Men inget så jätteaktivt just nu då, men vi har ögonen öppna. Hur ser du, Johan, på Costa Uniteds vår? Alltså, du var inne på det, att det var ett lag man började ha lite mer förväntningar på, sett till vad som kom in. Det är trots allt division 1-klass, men jag brukar säga det, för man tittar på idrott generellt, och när man blir trött, det som skiljer fotboll från en konditionsidrott är att när man blir trött i fotboll, så innan man märker något i benen så sätter det sig i huvudet. Det går inte att spela fotboll utan att ha huvudet med sig, och när det börjar lite dåligt som det har gjort, så sätter det sig i huvudet, och det blir, alltså, bra spelare blir sämre när de inte har självförtroende. Mm. Ganska dåliga spelare kan vara hur bra som helst om de har bra självförtroende. Det finns ju anfallare som har gjort hur många mål som helst. Jag kommer ihåg själv när jag var liten och spelade. Vi hade en kille som gjorde 35 mål ena säsongen. Nästa säsong gjorde han 4. Han hade lika mycket läge, men han satte inte bollarna, för det satt i huvudet givetvis. Så det är så viktigt att få ett lite rull på det. Få lite... att få med studsar, enkla bollar, skitmål, få några sådana där så att det rullar på ett annat sätt. Då tror jag att det finns potential i laget. Så är det ju. Apropå mediokra spelare med gott självförtroende, så har vi Viktor Olsson i vit skjorta där borta, som inte riktigt fattade dresskoden idag. Nej, jag har inte så mycket mellanmjölk. Nej, det är så. Jag följde med min son till skolsköterskan förra veckan, och hon sa att han följde utvecklingskurvan alldeles utmärkt. Och det är väl lite grann vad FBK Karlstad också har gjort efter en tuff inledning med många topplag, och nu senare delen av våren lite enklare motstånd. Ja, så är det. Vi hade ju en tuff start med egentligen alla topplagen på en och på rad där. Och vi hade inte egentligen räknat med att ta så många poäng som vi gjorde inledningsvis. Och där överraskar vi. Och mot lagen på undre halvan så har vi inte förlorat en enda match, utan 2 segrar och 2 kryss. Så att egentligen har det gått enligt planen. Hur mycket har ni störts av skadorna på både dig och Fredrik Törnqvist, och båda anfallarna? Nej, men det har väl märkts av i och med att vi har haft lite problem med målskyttet. På samma gång så har de som har kommit in och spelat anfallare gjort det bra. Men det är klart, bygger man upp en hel försäsong kring 2 anfallare som inte spelar, så är man lite efter när säsongen väl startar. Så det är klart att det
Nu kommer ni ju låna in Kenny Hildeby här från Karlstad United. Vad har du att säga om Kenny, Tobias? Kenny är en spännande spelare som vi fick hit för, det är väl 1,5 år sedan nu tror jag ungefär. Och har ju extrem potential, men behöver matchträning och framförallt seniorfotboll. Vilket han inte har haft möjlighet att få så mycket som vi önskar hos oss då. Vi har ju inget U21 längre eller något andra lag på det viset. Så att det där är en utmärkt lösning för båda klubbar. Ja, vad har ni för förhoppningar på Kenny Hildeby? Nej, det är som Tobias säger. Vi hoppas att han kan få speltid och FBK och göra en del mål. Man märker redan på träningen att det är en spelare som verkligen vill göra mål. Och det är väl kanske den viktigaste egenskapen forward kan ha. För att du ska vara inne i boxen, du ska vilja göra mål och då gör du så småningom mål också. Vad har varit den största skillnaden mellan Division 3 och Division 2, tycker du, efter den här våren? Vi har inte varit lika bollförande som förra året. Förra året så var vi bättre än våra motståndare i alla fall 75 minuter av de 90. I år har vi varit tillbakatryckta. Stora delar av matchen har fått anpassa oss ganska mycket efter våra motståndare. Vi har istället för trebackslinjen som vi inledde med har vi gått ner och spelat fyrbackslinje. Nu i slutet vi har fått en mycket mer stabilitet när vi har spelat fyrbackslinje för att vi kan inte äga matcherna på samma sätt som vi har gjort som vi gjorde i trean. Johan då, som också har följt FBK här lite från sidan, hur har du sett på deras vårsäsong? Nej, men det är häftigt överhuvudtaget. Alltså, vi har United i ettan och nu till och med tre lag i division 2 i Värmland med KBK här så vi säger och FBK på Börsholmen och Nordvärmland uppe i Sysslebäck och Ambjörby. Och det är ju bara det häftigt att det kan finnas den bredden på det. Men det känns ju som att det här är väl en väldigt lagom nivå för er. Just tvåan. Det är ett steg upp mot trean och det känns som att det är en riktigt bra serie. Men det är väl ungefär FBKs nivå det här? Ja, klubbens ambition är ju att hålla sig kvar i tvåan. Sen överlåter vi elitsatsningen till Karlstad United och till KBK. Det finns inte riktigt i FBK utan det är en ungdomssatsning som görs där och vi vill vara ett stabilt division 2-lag och lotsa spelare vidare därifrån upp i elitfotbollen. Det är ju faktiskt ganska lyxigt om man ser då för er en som division 1-klubb så är det ju inte jätteroligt alltid kanske att låna ut en spelare till division 3-lag för att det blir ett rejält steg ner, men ha en division 2-klubb så nära och på det här sättet kunna ge spelare lite speltid där är väl superbra. Ja, det är ju jättebra som det har blivit nu i Karlstad-fotbollen och vi har lag även i fyran som är på väg uppåt kanske och vi har Säffle fortfarande i Värmland som är i trean och med tre lag här runt omkring som är från samma stad som inte nästan alla så är det ju jättebra att ha så många division 2-lag. Och det är ett bra steg för spelare som du säger att låna ut i division 2, då får man ju väldigt bra matchning helt plötsligt. Så att det är jättebra. Vi hade ju er tränare David Eklund som var ute i VF i samband med Ken Hildeby-utlåningen där och flaggade för att han gärna ser ett fördjupat samarbete mellan er. Kommer ni ta varandra i hand där nu och fixa det eller vad tror ni? Inte kanske här just nu i sändningen men det är klart att det är ju ett steg på vägen och jag har ju varit inne på det sedan jag kom tillbaka till Karlstad för x antal år sedan. Jag var här 2008 och sen kom det så känner jag att det är någonting åt det hållet det måste gå för att vi ska kunna nå de här riktiga nivåerna som vi vill. Jag tror det blir annars tama för mycket av varandra så att det kanske är ett steg i rätt riktning. Eller det är ett steg i rätt riktning. Och det är ju kul. Vad säger du? Absolut. Och där har ju vi kanske lite bättre förutsättningar. Och samarbete både med Karlstad United och KBK. Att Karlstad United och KBK ska samarbeta det. Det vet jag inte. Inte lika sannolikt. Det är inte upp till mig. Nej. Om vi då lämnar... Vi kan säga att det är inte lika sannolikt. Nej, så är det. Om vi då lämnar Karlstad-fotbollen och tittar lite grann på Degerfors. Så tycker i alla fall jag att de har gjort en imponerande vår med sitt nya 3-4-3-system och överraskat många lag. Med ytterligare lite marginaler så hade de kanske kunnat ta ytterligare en 5-6 poäng. Tror ni att de kommer orka och hänga kvar i toppen? Johan? Ska jag börja? Jag skulle säga att det du säger från fotbollsmatchen var 89 minuter hade de väl haft en 5-6 poäng till. Så det är ju verkligen underkant det här som de har skrapat ihop. Det känns väl lite, ska vi se det krasst, ja, Brommapojkarna gör en jättebra säsong, men Brommapojkarna är nykomlingar och går in och dominerar Superettan. Har de vunnit Superettan redan? Ja, kanske inte. Helsingborg känns ju som de ska vara med och utmana. Visst, nu var det 4-0 där senast, men ändå, det är ju sjukt imponerande, men samtidigt kanske lite illavarslande för klassen på serien. En nykomling ska inte gå in och vara så dominant. Det är inte som att de har värvat ihop ett nytt lag, det är väl i princip samma lag som
som de vann ettan med. De har ju i och för sig förstärkts av Johan Falkmar, det kan ju vara skillnaden. Det har de ju. Det är en värmlänning på högerbacken, mycket långt. Är du förvånad? Du såg ju dem i fjol. Både ja och nej, ska jag säga det. De är ju ett riktigt, riktigt bra lag som förmodligen är ännu bättre mot bättre motstånd. De mötte ju parkerade bussar förra året och ändå lyckades och luckra upp. Så att det, både ja och nej, men det är som du säger, man blir ju lite sådär till serien. Jag vet, jag följer ju Dalkurd ganska nära där jag spelat och de tycker jag ju har på pappret ett bättre och spännande, mer spännande lag än Brommapojkarna och även Helsingborg. Men de gör det ju riktigt, riktigt bra och kul för Falkmar och roligt för ny som nykomling. Deras största hot är väl transferfönstret, läste jag någonstans, kanske Brommapojkarnas när lag med lite muskler börjar och värva lite. Men annars så, de leder ju med rätt bra. De har bra försprång. Vi måste ju ta den när vi har Brommapojkarna och Tobbe här. Du, Olof Mellberg, skulle ni skaka hand om ni möttes ute på gatan eller är ni fortfarande ovän efter fighten i fjol? Ja, det var lite hett där på sidan, det var det. Men det var lugnt sen när vi mötte dem på hösten. Ja, okay. Så sa han, då var inte jag tränare längre, så sa han det är skönt att det blir lugnare här då, antar jag. Så sa han, det blir det. Det var intressant. Ja, angående Degerfors igen då, så har de ju Lindell och Abraham som har gjort fantastiska insatser som två utav nyförvärven. Är det några andra namn som du tycker bör nämnas? Ja, men det är många är det som har gått bra. Jonas Olsson där gjorde en strålande match senast, förstod jag det som. Och har ju varit... Det är intressant, ni spelar honom mest som högerback eller i princip. Och nu går han in och spelar mittback och är väl dominant. Och den kapaciteten fanns ju sen, det visste ju alla. Det är ju en allsvensk spelare, ja, absolut. Egentligen. Det är det ju. Det var ju bara frågan om han skulle bli tillräckligt frisk eller inte. Och det blev han ju i Cast United med ett ihärdigt rehab och fick lite speltid. Och vi spelar ju ett 3-5-2 och då blev han ju liksom en ytter inneback i det systemet. Men en mittback är, det är väl där han är som absolut bäst, tycker jag egentligen. Vi var ju och hälsade på Degerfors i våras precis innan seriepremiären och när vi pratade med Stefan Jakobsson där så pratade vi lite grann om att de har en väldigt stark trupp men en ganska tunn trupp. Kan det vara en akilles inför hösten? Det är klart det kan. Alla lag åker ju till sist på någon skada. Degerfors har också fått ganska mycket skador tidigare år, känns det som. Så det är ju klart att det är en del i allt. Att de har en stark trupp tycker jag är en sanning modifikation, för att det är ändå, de värvade inte etablerade spelare. Alltså, nu ser vi Sargon Abraham som en bra superettanspelare. Det var det ingen som visste om han skulle vara, för han kom från Division 2 ändå. Det är ju trots allt en jättebudgetsatsning som de gör. De har ju tvingats dra ner när publiken har svikit, sponsortexter och så vidare. Så jag lyfter på hatten för Stefan Jakobssons jobb där den här våren. För det är jättestarkt gjort. Jag trodde det verkligen inte. Nej, jag behöver hålla tummarna för att det håller i sig. Viktor! Nordvärmland tillsammans med FBK i fjol var ju dominanta i division 3. Nordvärmland har ju haft en ganska turbulent försäsong med lite tränarbyten och hög spelaromsättning och så vidare. Ni har mött dem nu under våren. Vad tror du om Nordvärmland i division 2 2017? Ja, nu har jag inte sett dem så mycket. Det är en bit till Sysslebäck härifrån. Men det är väl som du säger, turbulent vår. Hög högsta nivå. Lägsta nivå. Det känns som att de kan ta poäng av samtliga topplag, men de kan också åka till Lerum och förlora med 2-0. Det är väl så jag sammanfattar Nordvärmland, att i medgång är det ett väldigt, väldigt bra lag och med spelare som håller väldigt hög nivå. Och det är ju, de är ju svårbedömda givetvis. Svårt att scouta dem, men ett nytt kontrakt bör de väl lösa, tycker jag. Definitivt. Ja. Johan då, som... Nej, som du säger, du sa tränarbyten. Jag har hunnit med två tränarbyten redan under ett år, även om Gerke var lite inhopp bara, men det säger ju en hel del och det får ju bli en bakläxa till sportgruppen och klubben i sig, att man måste nog vara lite mer säkra på vad det är man plockar in för någon tränare, att man ska tvingas byta med några veckor kvar till seriepremiär. Om vi har en sista fråga här innan vi klipper. Vilket lag, Johan, tror du gör Degerfors sällskap i eliten först? Karlstad United eller Karlstad BK? Då sticker jag ut hakan och säger att de som nu är Division 2 Karlstad BK gör det. Av vilken anledning? De har mer pengar. Går de nu bara upp så har de större resurser än vad United har. Och då får man använda det som logiken att till sist så kommer man då kunna värva ihop bättre eller fler kvalitetsspelare, och med kvalitetsspelare så kommer vinster. Jag hör ju det morrar här på andra sidan, så jag får ju fråga Tobias här, vad säger du om det här? Nej, men det är väl bra att vi inte är favorittippade. Det är väl bra att slå underläge. Men det är klart att det ligger mycket i det som Johan är inne på. Att i dagens fotboll handlar det mycket om att få med sig sponsringen och få med sig dem så du kan värva de spelare, de karaktärerna du vill ha. Men
Vi är jagade och det tror jag vi gillar. Jag gillar det i alla fall att vara jagad, så att det blir spännande att följa. Tackar jag så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack, tack. Tack. Vi är här med två spelare i Karlstad BK. Välkomna Stefan Starkovic, lagkapten, Karlstad BK. Tack. 8 år här ute nu på Våxnäs, jag antar att du trivs. Det stämmer. Mm. Och Armin Tankovic som förra sommaren kom hit ifrån Dalkurd. Ja. Även varit i Sirius, Varberg och en sväng ner i Bosnien. Ja. Någon mer klubb jag har missat? Norrköping, Sylvia. Sylvia. Jag vet inte, en del klubbar. Du kom ju hit förra sommaren och då var KBK ett lag som jagade topplagen. Det hände en hel del i spelartruppen och så vidare. Hur har det utvecklats från den stunden tills idag? När jag kom låg vi, tror jag, 8-9. Så vet jag sedan tidigare, jag har haft kontakt med Gaz om att de i KBK har satsat en del. Så det var ett ganska stort misslyckande under sommaren där, så jag kommer ihåg att jag kom samtidigt som två brassar skrev på och en bosnier till. Kanske någon mer, jag vet om jag missat någon. För att försöka få tag på dem i toppen, och det gick ganska bra där i början. Vi tog några segrar sen, vet du, när det blev lite för långt ifrån så dog det väl lite i truppen också. Men det blev, som klubb har de tagit ganska stora steg inför i år tycker jag. Det har hjälpt med ärdomen. Vi har tagit in några fler ledare. Vi har en ledarstab som man brukar ha i Superettan och Allsvenskan nästan. Vi har 5-6 stycken där. Så många steg har man tagit rätt. Man har tagit många rätta steg. Men sen finns det fortfarande saker man kan förbättra. Så är det. Så är det. Men ni sitter ju trots allt här som serieledare idag. Så ni har ju en väldigt fin vår bakom er. Största skillnaden mellan fjolårets lite halvdana säsong och årets jättefina vårsäsong, Stefan? Det är väl, alltså, vi har fått in mer spets i truppen. Spelare som tillför det lilla extra. Så har vi spelare fattat våran roll. Det är inte så mycket skillnad från förra året egentligen, det är bara de små detaljerna. Jag har byggt vidare på det ni har haft. Det stämmer. Vi pratar om roller då, så har ju du spelat både anfallare och mittback. Var trivs du bäst? Jag är ju en mittback skulle jag säga, i grunden. Det är väl det jag har huserat de 5 senaste åren. Jag tänker väl fortsätta där också. När du spelar anfallare, hur förändras ditt sätt att förbereda sig och spela då? Inget speciellt, jag kör samma som vanligt. Inga konstigheter. Inga konstigheter. Många, när man pratar med många så pratar de ju om Karlstad BK som ett extremt bollskickligt offensivt lag. Med stort bollinnehav och så vidare. Men tittar man på er defensiv så skulle jag nog vilja säga att den imponerar lika mycket. I fjol hade ni, ni var det tätaste laget i division 2. Ni släppte bara in 27 mål på 26 matcher. Vad är nycklarna till ert starka försvarsspel, Armin? Jag tror det har med vårt hårda jobb att göra. Jag vet att Paul sätter stora krav även på forwards att jobba hem. Att vi har 11 försvarare och 11 som anfaller. Så det är väl att hela laget försvarar och anfaller. Så vi har ju, när man kollar på våra matcher, man vet ju inte riktigt hur vi ställer upp. Vi kan vara 7 man där uppe, vi kan ibland vara 7 man där nere. Så det har väl med just att Paul sätter stora krav. Hela ledarstaben sätter stora krav på att vi jobbar som ett helt lag. Både i anfall och i försvar. Det är där man kanske då i vissa matcher har punktat med dig som anfallare för att få det hårda jobbet hela vägen uppifrån och ner då. Yes, det stämmer riktigt bra. Men ni är ju väldigt ambitiösa som ni säger, både i ert försvarsspel och anfallsspel. Ni jobbar med ett högt pressspel, vilket kan vara jobbigt sett över 90 minuter. Ni har otrolig rörelse när ni bygger upp er anfall. Är ni tränade för det här säsongen ut?
Sarko är nog bättre tränare än mig. Jag har varit lite skadad här och där. Jag har haft både vrickat fötterna, axelskada, lårskada och så. Men jag försöker komma ifatt de andra. Det har varit en del matcher där jag har fått gå bara på inställning. Men hittills har det gått bra. Vi leder som sagt serien. Och så mycket tid som vi har lagt ner ända sedan egentligen förra året. Så då säsongen slutade, vi tog nästan inte ens uppehåll. Så jag tror vi borde vara det bäst tränade laget i Division 2 i vår serie i alla fall. Och det borde räcka långt, mycket längre i höst också, då andra lag börjar bli trötta. Mm. Ni ligger där uppe i toppen ihop med Grebbestad, Trollhättan, Vänersborg. Vilka ser ni som era främsta utmanare om seriesegern? Svårt att säga. Grebbestad har ju varit stabil, de har ju släppt in minst mål. Så att jag får väl säga Grebbestad. Armin? Jag tycker inte någon ska vara någon konkurrent. Jag tror de kommer... Det är ju, jag pratar med några andra i laget som Agon. Agon är från de där trakterna där nere. Han har ju sagt att de här derbymatcherna kommer vara tuffa för dem. De har ju väldigt många derbymatcher. Och där kommer de ta poäng från varandra. Sen vet jag inte, jag kollade Grebbestad mot vår premiär där mot Grebbestad. Vi gjorde inte någon bra match, men vi var överlägsna. Och de har som sagt varit jämna och så, men jag tror inte någon... De som har varit riktigt bra mot oss tycker jag, i alla fall andra halvlek, det var väl Vänersborg. Och det har väl lite med att göra att vi hade 5 matcher på 12-13 dagar där. Hade den matchen spelats normalt där vi har en 7 dagar ledigt, så tror jag vi hade vunnit 3-4-0 där också. Vi måste vara ödmjuka där också. Vi får fortsätta jobba, träna hårt och vi går ut till varje match för att vinna. Och jag vet, Grebbestad förlorade mot Lerum tror jag. Lerum vinner vi med 5-2, kunde ha vunnit säkert med 10-0. Så det är ganska, jag tycker det är klassskillnad på lagen här i Division 2 och Norra Götaland. Är Karlstad BK för bra för Division 2? För bra? Nej, just nu spelar vi Division 2. Tills vi har gått upp är vi inte för bra, så är det. Du har ju även en kusin som är med i U21-landslaget och ska spela EM. Mohamed Tankovic, kommer du ta dig ner i sommar och kika lite? Nej. Han klagar jämt på mig. Jag har aldrig sett han spela live. Aldrig någonsin. Jag såg han spela live när han var 15 i IFK:s P15-lag då. Sen dess har han sagt åt mig att komma till Fulham och kolla. Jag kom aldrig. Han har sagt åt mig att komma till AZ. Han har varit där i 3 år nu. Jag har inte kommit. Så han klagar väl lite på det. Men någon dag ska jag väl se honom spela. Han får väl komma och kolla på Karlstad BK. Ja, precis. Nej, men jag stöttar han och så, men det krockar när man är fotbollsspelare själv. När man får de här 6 dagar en ledighet på 6 dagar, då vill man njuta av dem, inte åka och kolla fotboll. Då försöker jag fokusera bara på mig och njuta lite av semestern. Härligt. Stefan, du har ju som sagt gjort 8 år här nu då. Är den här truppen i år den starkaste truppen du har varit del av i Karlstad BK? Nej, jag skulle inte säga det. När vi vann 2:an senast med när Krippe, Sjöstedt och de var här, Jörgen Olsson. Det var mest rutinerat då. Jag skulle säga att det året var väl den starkaste truppen jag har varit här då. Mm. Men det ser uppenbarligen bra ut och jag önskar er all lycka under hösten som kommer här. Tackar, tackar. Tack. Tack så mycket för att ni kom. Tack själv. Ja, då välkomnar vi Paul Olausson, tränare i Karlstad BK, och Yasmine Batiri, sportchef Karlstad BK. Tackar, tackar. Tackar. Antar att ni sitter ganska skönt här just nu, Paul, efter den här vårsäsongen som serieledare. Ja, det är ju 3 matcher kvar, men just nu så är vi ju högst upp. Så absolut så är vi väl nöjda med stora delar av prestationerna vi har gjort och givetvis resultatet just nu. Det ser bra ut för oss. Jag frågade Stefan och Armin här om vad de tycker har fungerat bättre 2017 kontra 2016. Och då nämnde de att vi gör jobbet mycket bättre både offensivt och defensivt. Totalen är starkare. Vad tycker du har fungerat bäst under våren? Ja, det är svårt att dra någon parallell med fjolårets, för det är egentligen en
en helt ny trupp. Gass har ju fått hit. Alltså det var bra spelare vi hade förut, men det här är ännu bättre spelare. Så det som är bra är väl att vi har väl fått en lite bättre helhet i hur vi spelar av matcherna. I fjol så kunde vi spela bländande vissa matcher, men vi kunde också förlora helt plötsligt mot ett motstånd som vi kanske borde ha besegrat. Så vi är jämnare, det är vi. Jag satt och kikade lite grann på era resultat och era statistik, och det känns som ni är lite mer cyniska på bortaplan, för ni öser in mål på hemmaplan och har bara gjort 9 borta. Ni är ju obesegrade borta, så ni har gjort det väldigt bra, men det känns som att ni kanske uppträder något försiktigare i år då kanske, eller? Ja, inte medvetet tror jag, utan vi försöker väl alltid att trycka på för att vinna. Men det kanske omedvetet har blivit lite grann att man leder 2-0, kontrollerar lite mer, vilket kan vara till en fördel. Men det är också lite riskabelt när sköra ledningar kan fort gå åt skogen. Så att, jag föredrar ju hellre att vi trycker på tills matchen är utom räckhåll. Ja. Någon spelare som har imponerat extra på dig under våren? Ja, det är ju ganska många av dem som har kommit hit som man inte har sett förut. De andra vet jag ju vad de går för. Men Agon är väl en spelare som har visa sig vara väldigt nyttig för vårat spel, tycker jag. Och sen är det en del, alltså vi har gjort om en del spelare. Alvers har blivit vänsterback och gjort fina prestationer i den positionen. Sen givetvis, George och Armin är ju rutinerade herrar som med dem på plan, så det ingjuter lite extra säkerhet för spelarna. Så, men det var framförallt, som man brukar säga, så är det kollektivet som har blivit bättre framförallt. Hur, du pratade lite grann här, Paul, om att Gass har tagit hit duktiga spelare. Hur ser du på era nyförvärv? Har de infriat dina förväntningar? Jo, men det kan jag tycka de har gjort. Sagt våra målsättningar att vara med i toppen. Sen så kände jag och Paul tillsammans att, och övriga, att vi var väl tvungna att ta hit bättre fotbollsspelare. Och min tanke var att, ja, som jag också pratade tidigare i både tidningen och med dig, att jag tror just Karlstad-spelarna kanske inte har vunnit mycket här. Och jag var en av dem och kände att man skulle vilja ha några som står längst fram, som har erfarenhet, som har vunnit serier, och motivera dem att orka göra en sån här resa igen, fast med Karlstad BK. Och jag tycker väl att vi har lyckats rätt i de vi har värvat. De står längst fram och får med sig alla andra. Och då har man sett dem som vi har haft i vår befintliga trupp har tagit ytterligare steg och liksom ser och lär vad som krävs för att vara där framme och orka vinna vecka ut och vecka in, för det är lättare sagt än gjort. Så jag tycker väl att vi har i stort sett prickat i nästan alla värvningar. Men sen har vi värvat 13 stycken och i en startelva finns det 11. Så att alla har inte fått spela och alla kanske inte ses som lyckade, men i helhet så tycker jag man ska kolla på gruppen och vi ligger rätta idag, så att någonting rätt har vi gjort. Absolut, jo, men det har ju sett jättebra ut under våren och matchen när man går och tittar på Karlstad BK så ser man ju ofta ett stort bollinnehav. Man ser kontrollerade matchbilder, men man hör också er prata, eller Paul prata ibland om lite för många missade målchanser. Kan ni känna att ni någonstans saknar den här riktiga boxspelaren, den riktiga måltjuven? Ja, i vissa matcher så har det ju onekligen sett så ut i alla fall. Så nu har vi ju fördelat det på ganska rejält vad gäller. Joel har ju gjort mycket mer mål i den här vårsäsongen än vad han har gjort tidigare. Så det är ju positivt, men han gjorde väl 5 i samma match? Ja, det gjorde han. Så sen den kar som vi värvade som den offensiva lösningen har behövt lite tid på sig, men nu på slutet har han ju faktiskt börjat leverera ganska ordentligt. Så att, Han har gjort 5 mål på sista 3 matcherna. Så det är bra. Sen så, alltså, det är väl bland det svåraste man kan göra är just att göra mål. Så att vi får fortsätta att jobba på det helt enkelt. Ni gör ju många mål, så det är inte det att det saknas. Nej. Men om man tittar på till exempel Vänersborgs FK då, så har de Vallon Gashi som gjort 10 mål och ganska utspritt också under våren då. Kanske kan vara någonting. Ja, det är min nästa fråga. Ni jagade ju topplagen i fjol under sommaren där och värvade ganska friskt då för att kunna försöka jobba i kapp under hösten. I år leder ni serien och det ser väldigt, väldigt bra ut. Antar att det kanske blir ljusare på den fronten i år om jag ställer frågan till båda. Vad tror ni?
Ja, men det ser ju bra ut och vi tycker väl att vi har en trupp som ska klara av hela säsongen. Men samtidigt så vet ju både jag och du att ibland så blir spelare missnöjda som inte får spela och kanske söker sig bortåt. Och då behövs det förnya. I det läget har vi ingen just idag, men det kommer säkert uppstå. Och sen är mitt jobb är ju att hitta hela tiden bättre spelare för att jobba mot vår långsiktiga målsättning. Och gör vi det och känner att vi kan få in dem, ja då kommer vi ta in. Men det är inget vi sitter inte och letar ihjäl oss i dagsläget. Nej. Utan vi är ganska lugna. Men som sagt, dyker upp någon som vi tror kan hjälpa oss, ja, då kommer vi köra. Ni har inte bara haft en väldigt bra vår i serien, Paul, utan har ju även varit lyckade i DM och har nu kvalificerat er till ett kval i Svenska Cupen. Hur mycket längtar ni efter att få ta er vidare till ett gruppspel i Svenska Cupen? Ja, men det blir en viktig match. Vi har ju Örebro Syrianska här i vad det nu blir i slutet på juli, början på augusti. Och givetvis så vill man vinna den matchen för att eventuellt få möjligheten att möta ett ännu bättre motstånd. Det är både arrangemanget och motståndet lockar ju naturligtvis. Så det är någonting som vi kommer också fokusera på. Även om utan tvekan så är serien det viktigaste. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Tackar, tackar. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.